Eva-Lotta Kjellberg heter jag. Och idag så ska vi inte fortsätta med min lilla miniserie. Några av er vet ju att jag håller på med en liten serie här i kyrkan som heter Att tillhöra Guds rike. Och förra gången så pratade jag ju om vad det innebär att bejaka den goda sexualiteten. Jag har fått lite positiva reaktioner på det. Jag visste inte riktigt hur det skulle tas emot när man pratade om sånt i kyrkan. Men det gick bra. Ja, det har varit, jag har fått positiva reaktioner. Det kanske finns annat också, men det har jag inte hört i alla fall. Jag har bara hört positivt om den undervisningen. Men det ska vi inte prata om idag, utan idag ska jag faktiskt utgå från Johannes döparen. Det här temat som jag håller på med, det tar vi till hösten, då vi kan liksom göra det några söndagar i rad. Det blir lite uppehåll här nu efter idag. Så därför ska vi utgå från Johannes döparen. Och jag tänkte vi ska läsa en del av dagens evangelietext, och det är från Lukas 1. Och vi ska läsa ifrån vers 11 till och med 17. Så vi läser inte hela evangeliet, utan vi läser bara en liten del av det. Ska vi se om jag hittar det, min bibel här. Och har du bibel får du gärna slå upp. Och som ni vet så finns det ju biblar där nere. Vi ska läsa några bibelställen idag, men inte så många. Lukas 1, vers 11 till och med 17. Och det är ju när Zacharias, Lukas pappa, när han är inne i templet i Jerusalem för att tända rökelsen. Och så får han ju ett minst sagt ovanligt besök, kan man säga. Han får nämligen möta en ängel. Och han har ju ett gott budskap att säga till Zacharias och Elisabet som är komna till åren. Så vi läser vad ängeln säger ifrån vers 11. Då visade sig en Herrens ängel för honom, stående till höger om rökelsealtaret. Zacharias blev förskräckt vid synen och greps av fruktan. Men ängeln sa till honom, var inte rädd, Zacharias. Din bön har blivit hörd. Din hustru Elisabet ska föda en son åt dig, och du ska ge honom namnet Johannes. Han ska bli din glädje och fröjd. Och många ska glädja sig över hans födelse. För han ska bli stor inför Herren. Vin och starka drycker ska han inte dricka. Och han ska bli uppfylld av den heliga ande redan i moderlivet. Många av Israels barn ska han omvända till Herren, deras Gud. Han ska gå före honom i Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärtan till barnen och ge dem trotsiga ett rättfärdigt sinne och skaffa åt Herren ett folk som är berett. Precis nu fick jag se faktiskt vad det stod här i texten. Det är så härligt när man läser Guds ord, för ibland ser man saker man inte har sett innan. Det står ju faktiskt här att ängeln säger till Zacharias, din bön har blivit hörd. Alltså då måste jag ha bett under väldigt lång tid att Elisabet skulle bli gravid. För att hon var ju till åren kommen och inte hade fått något barn. Men de hade bett, hörni. De hade bett. Hörde ni vad jag sa? De hade bett. Och så svarade Herren när tiden var inne. Jag tänker att det är en uppmuntran kanske till många av oss som ber och ropar om vissa saker i vårt liv. Och så tycker vi bara nej. Varför, Herre? Och sen ibland kan det ju vara så att han aldrig säger ja. För det är saker som vi inte ska ha. Men ibland så är det ju det här väntan, ni vet. Den är ju rätt jobbig. Ja, vänta, säger Herren. Jag vill inte. Vi är ju sådana att vi vill tillfredsställa våra begär det första vi gör. Jag vill ha det nu. Det spelar ingen roll om vi är 3 eller 80 år. Det bär vi med oss. Men här säger Herren till Zacharias eller ängeln. Vi har hört din bön. Eller de har hört din bön. Så det var en härlig uppmuntran, tänkte jag. Men det vi ser här då, det är ju att det här paret får veta att de ska få en son. Och det är ju inte vilken son som helst. Det här budskapet kanske inte du och jag får i våra liv. Utan det här var ju speciellt för Zacharias och Elisabet. De skulle få Johannes. Och han var ju alltså förutsagt i det gemensamma testamentet redan innan. Det står både i Malaki och i Jesaja. Malaki och profeten Jesaja kan vi läsa om detta. Men vi kan gå till Markus 1. Om du har Bibeln med dig så ska vi bara läsa 2 versar ifrån Markus 1. Markus 1. Så ska vi läsa vers 2 till och med 3. För här står de här underbara orden precis i början av Markus evangeliet.
Det skriver Markus så här. Så står det skrivet hos profeten Jesaja. Se, jag sänder min budbärare framför dig och han ska bereda vägen för dig. En röst ropar i öknen. Bana väg för Herren, gör hans stigar raka för honom. Det är ju Markus som har med den här profetian i sitt evangelium. Så Johannes var väldigt unik. Vet inte om ni har tänkt på det. Han var oerhört unik. Det har aldrig funnits någon som Johannes, vare sig innan eller efter. Så är det ju med dig och mig också givetvis. Du och jag, vi är unika. Det har aldrig funnits någon som du och jag, varken förr eller senare. Men det var lite speciellt med Johannes. Det har aldrig funnits en profet som honom, vare sig före eller efter Johannes. Varför var det så speciellt med Johannes? Ja, därför att Johannes fick vi ju läsa om då här i texten vi läser i Markus, profetian. Han skulle gå före Jesus och skulle han liksom bereda mark för honom och säga snart kommer han. Var beredda, han kommer snart. Förbered er. Och det var ju då folket frågade Johannes, vad ska vi göra? Ja, ni måste omvända er från era synder. Och så döpte han ju folk i floden Jordan till omvändelse. Det brukar vi kalla för omvändelsedopet. Så han pekade liksom framåt och sa, han kommer snart. Och det har alla profeter gjort genom hela det gemensamma testamentet. Nu har vi satt den här stolen, den här predikstolen känner jag. Hör ni? Ja. Vi brukar undvika det stället. Men idag får vi ha lite knaster när jag rör mig. För jag kan inte stå helt still nämligen. Jag är en sån där som måste röra mig lite ibland. Det knastrar lite här framme på bräderna på golvet. I det gemensamma testamentet. Alla profeter genom tiderna hade på olika sätt pekat framåt mot Messias. En dag kommer han. Det har alla profeter gjort. Och även Johannes. Men han fick göra en sak som ingen profet fick göra mer än honom. Han fick också peka tillbaka och säga, se, där är Guds lam som tar bort världens synder. Det var ingen annan som fick göra det. Bara Johannes. Han fick alltså bara både bana väg och han fick säga han har kommit. Wow. Det gör Johannes väldigt unik. Och jag tänker, vet du, det har du och jag fått samma kallelse idag. Vi som sitter här och ni som sitter hemma och är med på gudstjänsten, vi har fått samma kallelse av Herren. Och vi kan ju tänka att vi kan prata tvärtom. Vi kan säga att han kommer snart. Eller hur? Därför han kommer snart på himmelens skyar. Lejonet av Juda. Konungarnas konung. Han som ska sitta i Jerusalem och regera. Han kommer snart. Det kan du och jag säga. Men vi kan också säga att han har varit här redan. Och så kan vi peka bakåt och säga att det var han som föddes i Betlehem. Och han vill förändra ditt och mitt liv. Han vill komma med frälsning, han vill komma med upprättelse, han vill komma med helande. Så du och jag, vi är precis som Johannes, fast ändå inte. För vi kan peka framåt och vi kan peka bakåt. Du och jag har samma uppgift. Som rubrik för det jag vill säga idag, jag försöker ju alltid hitta någon klatschig rubrik, ibland lyckas det, ibland inte. Men det är bra att veta vad det är jag vill säga, om man inte kommer ihåg något annat så kommer man ihåg rubriken, så kanske man kan fundera på det. Och jag tänker att det jag vill dela idag så har jag satt rubriken, är vi beredda att gå hela vägen? Det vill jag dela några tankar om idag. Är vi beredda att gå hela vägen? Därför vet du, Johannes gick hela vägen. Han gick hela vägen. Han följde den kallelse som han fick redan när han föddes. Vad var det vi läste i Lukas vers 16? Många av Israels barn ska han omvända till Herren deras Gud. Alltså det var ju Johannes uppgift. Både det att bereda väg för Jesus och peka att han har kommit. Och också förbereda människor för omvändelse. Och han gjorde det ganska radikalt kan man säga. Huggorms yngel! Ja, det är ganska hårda ord han uttryckte till ledarskapet i Israel ibland. Så han var en person som pekade och predikade omvändelse. Så han liksom hade som uppgift att lite grann lyfta fram det som var vrångt i människans liv. Det som var förfelat. Det som hade gått tokigt i människans liv. Det som var bortvänt Gud. Det var det han hade till uppgift att göra. Och det här fick ju, vet vi ju, konsekvenser för hans liv. Vi ska påminna oss om något om det, tänkte jag. För vi vet inte jättemycket om Johannes. Vi har lite granna i evangelierna så får vi några glimtar av hans liv.
Vi vet som sagt att han döpte människor som ville omvända sig från sitt syndiga liv, och han fick ju till och med döpa Jesus. Wow, vilken grej tänker jag, att han fick lov att göra det. Och sen hade han en grupp med lärjungar omkring sig, kan vi förstå. Människor som följde honom. Det var ju vanligt på den tiden att det fanns olika rabbiner och olika lärare som man så att säga följde efter och lärde sig utav. Och han utmanade ledarskapet i Israel. Och det som gjorde att han fick avsluta sitt liv så småningom, det var ju att landfursten Herodes, han levde med sin brors fru. Alltså frun var otrogen med Herodes, och det var ju en otillåten förbindelse. Alltså det är ju Herren väldigt tydlig med. Det var en sexuell förbindelse som inte var tillåten. Och Johannes, som han var, profeten, ganska högljudd tänker jag, med nitälskan för Herren, han var ju tvungen att säga detta. Han kunde inte vara tyst och tänka nej, det får någon annan ta. Nej, jag håller mig lite lugn här nu. Alltså går jag över här nu så kan saker och ting hända. Men han var tvungen att prata om det, och då slutade det med att han blev halshuggen av Herodes. Så han slutade alltså i fängelse, och det slutade med att han dog. Och när jag tittar på de här små fragmenten vi har av Johannes liv i Bibeln, så kan jag ändå se att det här var en kille som var beredd att gå hela vägen i mål. Hela vägen i mål. Han var beredd att gå, för Herren hade kallat honom redan i moderlivet. Han fick kallelsen innan han var född, och den kallelsen var liksom planterat in i hans liv, och han gick den hela vägen in i mål. Är vi beredda att gå hela vägen? Är du beredd att gå hela vägen? Om du som sitter hemma och är med idag. Är ni beredda? Är jag beredd, Eva-Lotta Kjellberg, att gå hela vägen? Även om det skulle innebära fängelse och eventuellt död. Det känns ju lite avlägset i Sverige just nu. I alla fall död känns väldigt avlägsen för sin tros skull. Men kanske fängelse så småningom. Det vet vi ingenting om. Är jag beredd på det? Är jag villig att gå? Och det finns en fråga som brinner i mitt hjärta lite granna. Och den är så här. Var finns alla ni, inklusive mig själv kanske, som har Johannes döparens kallelse och hjärta? Var finns ni? Var finns alla ni som har denna kallelse i ert hjärta? Johannes döparens iver. Därför när jag ser på honom så ser jag att det här var en frimodig kille. Han var brinnande för Herren. Det var inte att trä pärlor i kyrkan och tända ett ljus. Utan här tog vi fram svärdet. Andens svärd. Och så gick vi med Herren som en Kristi soldat. Det är det jag ser utav Johannes. Han var villig att offra allt i sitt liv för att följa Jesus. Han var beredd att till och med dö för sanningen och hans ord. Var finns alla ni som har den kallelsen i vårt liv? Kanske är det allihopa här inne som på något vis har den kallelsen lite grann i våra liv. Att vara beredd att ge Herren allt, till och med döden om det skulle vara nödvändigt. Och så tänker jag också inte bara enskilt, utan jag tänker, vad finns Guds församling idag som är beredd att gå hela vägen med Herren? Vad finns Guds församling idag som inte måste huka sig inför det som inte är acceptabelt i vårt samhälle idag? Vad finns Guds församling som är beredd att stå upp för Herren? Jag kom över ett videoklipp i veckan på Facebook, ni vet. Ja, ni vet den där sociala mediet som vi är inne på lite nu och då. Alldeles för ofta ibland. Men det var på Facebook, kanske några har sett det som har mig som vän på Facebook. Det var från en tv-kanal som heter Christian Fellowship TV. Ja, något sånt här. Det var en amerikansk pastor som hette Wayne som talade. Han hade varit i Kina under några dagar och gjort ett besök där. Och jag hade tänkt att jag skulle visa det klippet här på väggen, men det är på engelska och texten är också på engelska. Så tänkte jag, nej, det är lite för många som har svårt att följa med då. Så jag tänkte då att jag försöker liksom översätta och berättar, vad är det han säger? Därför att det grep mig, det han sa.
Det var ungefär, det var så här att han var på en plats i Kina, det var någon form av gömd plats skulle jag kunna tänka mig, tillsammans med 22 ledare för en viss region i Kina, och de här var husledare för olika husgrupper och församlingar i den underjordiska kyrkan. Och så frågade han dem så här: om de skulle komma på att vi är här och har ett möte, vad skulle hända då? Ja, sa de, du skulle bli utvisad ur landet på mindre än 24 timmar. Så skulle du vara tvungen att lämna landet och åka tillbaka till USA. Jaha, sa han. Men vad skulle hända med er då? Ja, vi skulle hamna i fängelse i 3 år. Jaha, sa han. Skulle ni hamna i fängelse i 3 år? Och så frågade han då utifrån det svaret, de här 22 ledarna, hur många av er har suttit i fängelse för er tros skull? Då var det 18 stycken som räckte upp sin hand. Att de hade suttit i fängelse på grund av tron på Jesus. Och så frågar han också de här människorna, men om ni nu skulle räkna, liksom det här var en viss provins i Kina då. Om ni skulle räkna, hur många människor har ni under er i den underjordiska kyrkan då på något vis? Hur många liksom är ni ansvariga för och så? Satt de där 22 och räknade då. Och så sa de så här, ja ungefär lite mer än 20 miljoner människor. Och så säger han så här, då måste vi komma ihåg att det finns 1,3 biljoner människor i Kina. Så då är det kanske inte så mycket ändå. Miljarder kanske var, nu sa jag fel där. Ja, tack. Det är det vanliga, siffror ni vet. Ja. Men så hade denne amerikanske pastor då, så hade han med sig 15 biblar. Och så delade han ut de här biblarna till de här 22. Då var det 7 stycken som inte fick någon bibel givetvis. Och så skulle de läsa från andra Petrusbrevet 2, sa han. Kapitel 1. Och då såg han att en kvinna utav de här 15, de här som hade fått en bibel, hon räckte över sin bibel till grannen. Ja, tänkte han. Men sen när han läste kapitel 1 i andra Petrusbrevet 2, så såg han att denna kvinna, hon kunde recitera precis hela kapitlet utan till. Så efteråt då, när det var en paus, så hade han gått fram till denna kvinna och så hade han sagt så här: du, jag ser att du kunde liksom hela kapitlet utan till. Hur kommer det sig? Nej, men du vet, sa hon, jag kan jättemånga kapitel i Bibeln helt utantill. Jaha, vad har du lärt dig det någonstans? Ja, men du vet, jag har lärt mig i fängelset. Du vet, vi har jättemycket tid när vi sitter i fängelset, så då kan man lära sig sånt. Jaha, sa han, men alltså, tar de inte era biblar när ni hamnar i fängelset? Jo, men det gör de. De konfiskerar dem, så vi har inga biblar med oss in. Utan det är våra vänner. De skriver ner bibelordet på papperslappar. Och så kommer de in med de papperslapparna till fängelset. Jaha, säger han. Jag menar, om de hittar lappen då? Tar de inte lappen då? Jo, det, den tar de. Det är därför vi måste liksom lära oss bibelordet utan till och memorera det så fort vi bara kan. Så att vi liksom har det. Därför de kan ta, sa kvinnan. De kan ta vår lapp, men de kan aldrig ta ordet som är sått i mitt hjärta. Det har vi alltid kvar. Och när han skulle åka hem så frågade han de här ledarna: vill ni att jag ska be för någon speciellt för er? Ja, sa de. Kan inte du be att vi ska få bli som ni i USA? Som får träffas fritt och samlas och sådär. Kan inte du be att vi får bli som ni? Då var han tyst en liten stund och så sa han: nej, sa han. Jag tänker inte be om det. Va? Säger de. Varför inte då? Jo, och så ger han några argument. Så sa han så här: ni har åkt tåg i 13 timmar för att komma hit. I mitt hemland tycker människor det är långt att åka en timme för ett möte. Ni har suttit på detta trägolv i 3 dagar. I mitt hemland lämnar man salen om man sitter mer än 40 minuter på ett möte. Ni har suttit här 3 dagar utan luftkonditionering eller aircondition. I mitt hemland, om det inte finns någon aircondition i salen, så återvänder de flesta inte på ett möte någon mer gång. Ni har nästan inga biblar, utan ni har bibelordet skrivet på papperslappar. I mitt hemland så har nästan varje familj 2 biblar, men det är ingen som läser i biblarna. Jag vill inte be att ni ska bli som oss. Jag vill be att vi blir som er. Den här videosnutten jag har sett, tror jag, många gånger, inte bara för att översätta då, men också för att den grep mig.
Eva-Lotta Kjellberg, är du villig att gå hela vägen med mig? Jag tror Herren säger så till dig och mig idag. Är vi villiga att gå till och med så långt att vi hamnar i fängelse? När jag tittar och tänker på Sverige så ser jag ett fattigt land. Kanske någon blir förvånad. Fattigt, det kanske inte är riktigt det vi är kända för, att vara fattiga. Eller om man tänker Norge, jag vet, det kan ju vara olika länder vi kommer ifrån här. Så är vi ett fattigt land, tänker jag. Fast vi är ju egentligen ett av världens rikaste länder med en enorm hög levnadsstandard. De flesta utav oss, inte alla givetvis, men de flesta utav oss kan utbilda oss till nästan vad vi vill. Vi kan resa utomlands både en och två gånger om det inte är pandemi. Vi kan åka på skidsemester, vi kan åka på sommarsemester och vi kan åka på allt det här. Vi kan ha både hus och husbil och båt. Och vi kan förverkliga oss själva till den grad så att vi nästan förverkligar sönder oss själva. Vi kan alltså göra vad vi har lust med egentligen i vårt land. Men vet du, vi är ett fattigt land. Därför det enda som betyder något för människan, det är nästan det enda vi inte har i vårt land. Vi har inte en tro på Jesus som håller hela vägen. Därför vår tro på Jesus, och jag pratar till mig själv, nu ska ni bara veta att jag slänger på mig här nu, så jag slänger inte på någon av er, jag känner mig själv väl. Vår tro på Jesus, den bygger så ofta på att det är grädde på moset. För vet du, om du skulle släppa Jesus så skulle du kunna leva ett bra liv i alla fall. Du behöver inte honom. Därför du har allt i ditt liv som du kan behöva för liksom det materiella välståndet. Så därför är du och jag, vi är fattiga. Vi lever i ett fattigt land. Och jag blir så utmanad av våra kinesiska trossyskon som memorerar Guds ord för att ha någonting att plocka fram när de sitter i fängelse. För de förväntar sig nämligen det. Att de ska hamna i fängelse på grund av sin tro. Och de memorerar de Guds ord. Det finns ett ord som Jesus säger som jag tänker utmana allt Guds folk. Men framförallt kanske oss i den rika delen av världen. Och jag vill att vi ska gå till Matteus 16. Det är några av er som kanske redan vet vad jag syftar på. Matteus 16. Och så ska vi läsa vers 24. Matteus 16, vers 24. Vi skulle kunna läsa. Ja, vi läser faktiskt fram till 26. Vi läser 24 till 26 så får vi med hela sammanhanget. Det står det så här. I min bibel så är överskriften i Jesu efterföljd. Jesus sa till sina lärjungar. Om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull ska vinna det. För vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Eller vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Det här är ett bibelord som vi ofta läser och som vi reflekterar ibland över och sådär. Men här är det ju faktiskt det att Jesus säger för oss, vad är ett sant lärjungaskap? Vad innebär det att följa Jesus? Och återigen säger jag, det handlar inte om att tända ljus och trä pärlor. Nu är jag lite ironisk här. För att ibland så säger man att det är det kyrkan uppfostrar våra ungdomar till. Att trä pärlor och tända ljus. Jag tänker vi ska uppmuntra dem att ta fram svärdet, hörni. Därför det är det handlar om. Att vara en kristen och följa Herren. Det handlar inte om att vara en mes. Utan det handlar om att våga stå för Jesus. Oavsett vad som händer och sker. Och här behöver vi uppmuntra både den unga generationen men också oss själva. Men vad innebär då detta? Vi ska förneka oss själva, säger Jesus här. Om vi bara tar vers 24. Vad betyder det? Betyder det då att du och jag, nu ska vi gå och se ner på oss själva? Åh, nu ska vi förakta oss själva. Nu ska vi tycka illa om oss själva och allt det här. Nej, men då vet vi inte vad Gud har sagt i sitt ord när han skapade människan till man och kvinna. Vad sa han då? Se, det var mycket gott, sa han. Jajamän, så att det är inte det handlar om, att vi ska se ner på oss själva. Att det skulle känneteckna en levande tro.
Nej, våra syskon i Kina föraktar inte sig själva, och det gjorde heller inte Johannes döparen, det är jag helt övertygad om. Utan de visste vad som var deras kallelse och uppgift. Att förneka sig själv i den här kontexten där Jesus säger här, det innebär att sätta någon annan framför sig själv. Att någon annan har första platsen än jag, mig och mitt. Men inte att vi ska förneka eller tycka illa om oss själva. Du ska älska din nästa som vadå? Som dig själv. Så du måste älska dig själv. Därför Gud har skapat dig och er där hemma allihopa helt underbart. Så vi ska bara sträcka på oss och tänka vad bra jag är. Tänk att Gud har skapat mig så här. Fantastiskt. Med alla mina gåvor och alla mina talanger och alla mina mindre goda sidor och allt vad det är som vi bär på i våra liv. Ja, det är så vi ska vara. Sträck på dig. Men när vi ska förneka oss själva, då ska vi sätta någon annan högre än mig själv. Alltså vi ska låta Jesu vilja vara det som går igenom våra liv. Och då innebär det kanske att jag måste göra saker och ting ibland som jag inte längtar efter. Till exempel gå i fängelse. Men det behöver ju inte bara vara det. Det kan ju ta något lite närmare kanske. Jag kanske måste flytta någonstans. Eller jag kanske inte får gå den utbildning som jag kanske hade drömt om. Utan jag kanske måste gå en annan väg för Herren kallar mig. Alltså det kan vara massa saker. Eller om vi känner i sig kärlekslivet, om vi nu tar in på det. Det är många längtar att hitta någon att gifta sig med. Och så blir man förälskad i man eller kvinna och det är allt gott och sådär. Men så kanske det finns det där lilla skavet innanför här. Nej, alltså vi har olika kallelser. Och då är ju frågan, går jag på Guds kallelse i mitt liv? Eller är jag beredd att lämna den personen jag då tänker att jag kanske ska gifta mig med? Och tro att Herren har något bättre för mig? Om vi ska ta riktigt konkret. Det är ju en sån här sak. Vad vill Herren med mig? Och vad är min kallelse? Sätter jag Herren först? Mina egna önskemål efteråt. Och det här kan ju då innebära att den som vill ta sitt kors och bära, som Herren säger att vi ska göra när vi ska vara en lärjunge till honom, det kan för en del leda till martyrskap, precis som för Johannes. Kanske inte så vanligt i vårt land, men i andra delar av världen. Och jag tänker att det här är görsvårt för dig och mig. Därför vi lever i ett rikt land. Därför när vi ska avstå från någonting av livets goda för Herrens skull, så kostar det någonting. Därför vi är så vana att måla om köket. Vi är så vana att köpa ny bil. Vi är så vana att skaffa en ny hus. Vi är så vana att åka på sommarsemestrar. Vi är så vana med allt detta. Och så kanske Herren säger, nej men vet du, jag vill att du går den vägen. Det är inte alltid så lätt. Så här har vi det svårt i vårt land. Vi är ett rikt land, men vi lever i en mycket stor andlig fattigdom. Så den här frågan, är vi beredda att gå hela vägen? Får det kosta något att följa Jesus i ditt liv? Är vi som Kristi kropp, som Guds församling, är vi beredda att ta vårt kors och följa Jesus? Var finns alla vi, alla ni som har Johannes döparens kallelse och hjärta? Är vi beredda att gå? Därför du vet, jag tror att Herren idag i vårt land sållar agnarna från vetet idag. Även rakt in i Kristi kropp. Vilka går med mig? Vilka går den smala vägen? Den trånga porten? Och vilka går den breda autostradan där alla andra går? Jag tror att vi behöver liksom börja titta på de här sakerna i våra liv. Så jag upplever nästan ibland att det är ett rop från Herren över Sverige idag. Därför han söker efter män och kvinnor som är beredda att ta striden för hans rike. Inte några medelmåttigt, inte något sånt, utan ta liksom svärdet, ta och gå i honom. Jag tror han söker efter det idag. Både från oss som sitter där, nu pratar jag till den unga generationen här. Herren söker er. Därför är ni som ska ta över så småningom när alla vi andra har lämnat. Herren söker den unga generationen idag med kallelsen om att följa honom. 100%, kosta vad det kostar må. Därför han är värt det. Men också alla vi andra. Och han kallar på församlingar som är villiga att utstå både hån och förakt för att man väljer att följa Herren.
Därför det har börjat bli så till och med i vårt land. Att stå upp för Jesus och stå upp för hans ord. Det har ett pris att betala också för dig och mig. Så det finns alltså ett kors att bära för enskilda och för församlingar. Nu ska jag gå in för landning här så småningom. Men jag vill säga en sak till. Jag läste en krönika idag i Världen idag. Det är så bra när man har tidningar ibland, för ibland får man såna här goda grejer. Jag läste en krönika i Världen idag av en ledare för UMU i Sverige, Sara Karlsson, som hade överskriften på sin krönika: är du förberedd på att du kan komma att bli olaglig? Och när jag läste den överskriften så kände jag att det där lät ju väldigt intressant. Det måste jag se, vad menar hon med det? Jo, då menade hon så här att det finns idag, eller hon skriver så här, att det finns områden där vi kristna idag inte får tycka annorlunda än resterande samhälle. Så vi måste liksom följa mainstream. Vi får inte tycka annorlunda. Det finns områden där samhället trycker på idag och säger att du och jag måste tycka lika. Tycka som alla andra. Och hon menar då, det får ju stå för henne givetvis, men jag tycker att det var en tankeställare för oss. Hon menar att det kan komma lagstiftning som gör det olagligt att tycka och göra vissa saker i vårt land. Vi är inte där än. Men tanken är inte helt orimlig faktiskt. Till exempel tar hon upp några punkter. Jag läser inte alla, jag bara tar med några här. Men hon säger till exempel så här: att förkunna att Gud har skapat oss till man och kvinna. Det skulle kunna bli olagligt i vårt land att faktiskt säga det idag. Det är enormt driv på den frågan, genusfrågan i Sverige idag. Kanske blir olagligt att säga att Gud har skapat oss till man och kvinna. Och sen säger hon också, det kan också bli olagligt att predika omvändelse från en religion till en annan. Att vi liksom inte får tala om att det är Jesus som är enda vägen, utan att vi ska liksom vara toleranta mot alla. Och det ska vi ju vara, vi ska ju vara kärleksfulla och så mot alla, men vi menar ju att det finns en väg via Jesus. Och så skriver de många andra saker också där som många av oss kan tycka är självklara utifrån vad Gud säger i sitt ord. Men vad gör du och jag om det som vi tycker idag är ganska självklart att få prata om, att få tycka och tänka omkring? Vad gör vi den dagen det kanske blir förbjudet? Vad gör vi då? Och jag bara kände när jag läste det där, så tänkte jag, ja herre, det här behöver jag tänka omkring. Jag behöver förbereda mig på detta mentalt. Vad händer? Nu vet ju jag att vi kan ha lite olika uppfattningar om de här frågorna som jag just nu tog upp här. Alltså så är det ju, även i Kristi kropp har vi olika uppfattningar och så. Men vi måste ändå fundera över, hur mycket är jag beredd att gå med Jesus? Är jag beredd att gå hela vägen med honom, även när det kostar mig någonting? Jag tänker att vi behöver ha de här tankarna med oss. Och jag skulle vilja skicka med det över sommaren faktiskt, för dig och mig. Att lite grann gå och fundera över detta. Vad händer om det blir så? Vad händer om du och jag hamnar i en liknande situation som de kristna i Kina? Vad händer med dig och mig då? Vad händer med våra församlingar? Hur hanterar vi detta? Så jag skulle bara vilja att vi liksom får med oss den här frågan in i våran sommarsemester nu. Och liksom ber och funderar över detta. Och framförallt läser, vad säger Gud i sitt ord? Därför det är där du och jag måste landa. Man kan ju nästan bli lite rädd när jag pratar så här, eller hur? Och jag kan känna så här när jag tänker om de här sakerna, så tänker jag, jag kommer aldrig klara av detta. Det kan jag säga direkt. Jag är mest den största fegtratten som går i ett par skor. Jag är livrädd för saker och ting, och jag kommer inte klara detta. Då läste jag vad Corrie ten Booms pappa sa till henne en gång när hon hade sagt, när hon var barn och andra världskriget var på gång och de räddade judar och så. Så hade hon sagt så här: pappa, jag kommer aldrig kunna lida för Jesus. Det kommer jag inte klara av. Nej, sa Corrie ten Booms pappa. Men hur brukar jag göra när du ska åka tåg någonstans? Då får du pengarna till biljetten precis när du kliver på tåget, eller hur? Ja, sa hon. Ja, så är det också med Herren. Han ger kraften den dagen vi står inför det. Så funderar du nu om du har kraft. Då är du kanske som jag. Jag har ingen kraft alls. Jag vågar ingenting. Men jag litar på att Herren ska ge mig det jag behöver den dagen jag står på perrongen och ska ta mitt tåg att åka. Och det vi behöver göra fram tills dess, det är att vi ska se på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Håller du blicken på honom bara, så kommer han se till att du kommer i mål med ditt liv.
Nu ber vi tillsammans. Ja, nu vill jag tacka dig Jesus för att du vill hjälpa oss var och en att verkligen gå hela vägen. Herre, hjälp oss var och en att inte tappa tron, Herre. Att inte tappa gemenskapen med dig Jesus. Utan hjälp oss var och en att hålla fast vid det enda viktiga vi har i livet. Det är ju inte en hög standard. Det är ju inte en bra utbildning. Det är ju inte att vi kan göra det ena eller det andra. Utan det är ju att du får vara den första, den främste, den största i våra liv. Herre, låt oss inte se oss blinda, Herre, på den skönhet och den materiella överflöd som vi har i vårt land. Utan hjälp oss att se vad det är du vill med våra liv. Ja, jag tackar dig Jesus för det och ber att du ska lägga ner denna djupa övertygelse i våra liv. Att det enda som gäller, det är att du får vara vår Herre och frälsare. Detta ber vi om i Jesu namn. Amen.